Alla är överens om att man ska kunna övervaka personer och grupper som misstänks för brott. Men därifrån är det ett gigantiskt steg till att övervaka alla människor hela tiden. Istället för att övervaka vanliga hederliga människor bör man fokusera på verkliga skurkar och verkliga brott. Detta är inte bara sunt förnuft utan bygger även på en mycket viktig princip, nämligen rätten till privatliv och privat korrespondens, som är grundläggande mänskliga rättigheter. 2014 upphävde EU-domstolen EUs datalagringsdirektiv och dess lagring av data om alla människors alla telefonsamtal, sms, e-postmeddelanden, uppkopplingar och mobilpositioner. EU-domstolens skäl, det var just att rätten till privatliv och privat korrespondens är en mänsklig rättighet. Övervaka de som misstänks för brott, men inte alla andra. Trots detta så fortsätter datalagringen i Sverige och i många andra EU-länder. I sammanhanget kan nämnas att Tyskland nyligen beslutade att avskaffa datalagringen, dels av principiella skäl och dels för att den inte visat sig vara speciellt effektiv. Efter datalagringen kommer nu nästa förslag från EU-kommissionen, allmänt kallat Chat Control. Det är ett nytt försök att övervaka alla istället för bara misstänkta. Den här gången handlar det inte bara om data om våra elektroniska kommunikationer, utan om dess innehåll. EU-kommissionens förslag går ut på att vår e-post och alla våra elektroniska meddelanden ska avkrypteras, öppnas och att dess innehåll ska granskas av maskiner. På samma sätt som datalagringen bryter mot rätten till privatliv och privat korrespondens så gör även detta förslag det. Istället för att spana på buset kommer alla människors privata elektroniska kommunikationer att granskas i jakt på olagligt innehåll. Frågan den är aktuell just nu och kommer att hanteras av det svenska ordförandeskapet i EU. Om förslaget blir verklighet innebär det att alla dina elektroniska kommunikationer, dina IP-samtal med mera, kommer att granskas av maskiner som sedan sänder över misstänkta meddelanden till en ny avdelning hos Europol. Detta är återigen en kränkning av rätten till privatliv och privat korrespondens på samma sätt som datalagringen. Och dess effektivitet kan ifrågasättas. Det sista man behöver om man letar efter en nål i en höstack är en större höstack. Så övervaka de som är misstänkta för brott, inte alla andra. Försvara de mänskliga rättigheterna. Säg nej till chat control.